Nu kör vi. Hello! Emelie Lundberg, med Crossfit Borgen, Qualify 150. RX. Ja. Ja, det är bra. Nu har halva ansiktet med. Okej, let's go. Så nästa gång trycker jag nu, då startar tiden. Julia! I'm sorry, I mean elite. Här med. Jag är redo. Men vänta, hallå, vänta, räknar den här ner nu? Och det gör den med. Ja, ja, jag fattar. Vi trycker. Jag är helt med. Oj, vad tur. Jag måste ha 20 kilo stan. Jag sa ju det. Du får snacka om alla där. Vill du snacka om? Eller? Jag vet inte hur man gör, alltså. Jag har ingen aning. Nej, that will begin with completely three hang positions. So once complete, that will be around, precis. Ja, oh, nej. Ja, jag hoppas. Räknar ner. 5, 4, 3. Kör. Thank you.
visa vikterna eller? Kilobar. 5 kilo plates. Same on this side. Tumme upp. Vi är färdiga.